أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. يرويتنا الدفين سيئن قدم سمفادة ديركاس فريتم الله سبحانه وتعالى ويرويتنا البروفيت محمد صلى الله عليه وسلم den sista sändebudet av en rad ädliga sändebud, och han är Adams bästa och högsta avkomma. Ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Hjärtligt välkomna mina ädliga bröder och systrar som lyssnar på oss. Jag har en trend att jag gillar alltid att börja med att säga till mig själv och till er att vi ska inshallah förnya vår avsikt. Tajdid al-niyat. Vi ska försöka förnya avsikten. Och kom ihåg hadithen av profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, då han säger: "Majtama'a qawmun fi baytin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhum as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa dhakarahum Allah fi man 'indah." Det finns inga folk som samlas i en av Allah subhanahu wa ta'alas hus eller samlas för Allahs skull, och då de lär sig Koranen eller det som har med Koran att göra, förutom att Allah subhanahu wa ta'ala, han kommer se till att hans barmhärtighet omfamnar dem, och det roet av iman med dem, och Allah subhanahu wa ta'ala kommer också att nämna dem hos honom. Så inshallah ta'ala, vi får nya våra avsikt, njaddid al-niyyah i hade al-amr al-azim. Det här är en stor sak. Ni kan tänka er hur stort det är när ni får höra att i en ruwaya så säger profeten sallallahu alaihi wasallam att Allah subhanahu wa ta'ala säger: "Humul qawm", de här människorna som gör det här, som samlas för Allahs skull, som nämner någonting som har med islam att göra, la yashqa bihim jalis. Det är dem, ingen vars person av dem går från platsen förlorad. Det vill säga alla går ut med belöning. Alla går ut med belöning. Det är självklart roligt att till exempel delta i fotboll. Och det är alla får nytta. Man svettas, man förbättrar sin fysik. Man spelar med sina syskon. Man fräschar upp sin hjärna, eftersom det här med träning, det är bra även för hjärnan och allting. Men det är alltid en som har vunnit och kanske en som har förlorat när det gäller matchen. Men när man sitter så som vi gör nu, så spelar det ingen roll. Allihopa, inshallah ta'ala, är vinst. Allihopa går ut härifrån med vinst. Så må Allah subhanahu wa ta'ala acceptera från mig och från er den stunden som vi tillbringar för Allahs skull. Och må Allah subhanahu wa ta'ala ge oss det bästa av våra avsikter, så han belönar oss med det bästa av det som vi har tänkt i våran avsikt och mer därtill. Min ädliga syskon, min lektion kommer handla om vad som händer med en troende efter hans död. Och egentligen, om jag får gå lite tillbaka i den här berättelsen, vad som händer med oss efter våran död, det börjar egentligen med hur vi har varit i våra liv. Det börjar med hur vi har varit i våra liv. Islam är en ärlig religion. Islam är en ärlig religion. En tydlig religion. En religion som säger inte till dig: du kan leva hur som helst, göra vad som helst, bete dig hur du vill, och sen när personen dör så kommer det en som säger: han har hamnat i himlen, eller han är i himlen. Så här grejer har vi inte, utan Allah subhanahu wa ta'ala, han har sagt tydligt till oss: والذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala säger, det är han som har skapat oss. Och bland oss finns de som är icke-troende. Och bland oss finns de som tror. Och varken de eller de, Allah subhanahu wa ta'ala alltid är vaksam och ser vad vi gör. Allah subhanahu wa ta'ala ser vad vi gör och ser våra handlingar. Och han kommer att döma oss på domedagen. Och vi kommer att ställa till svars. Det betyder sen av vers. Så vad vill jag säga är, när vi ska prata om vad som händer efter våran död, måste vi som troende, som muslimer, bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala, vi måste påminna varandra om hur vi ska vara i det här livet. Så att när du kommer till Allah subhanahu wa ta'ala, du ska veta vad som väntar på dig som troende efter livet. Hur vi ska vara i det här livet, Allah subhanahu wa ta'ala har nämnt. Han har sagt subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Här finns qawl och amal i den här versen. De som säger varan herre är Allah, så de har sagt det. De har erkänt Allah subhanahu wa ta'alas existens. De har erkänt Allah subhanahu wa ta'ala att han är Gud. Att han är den som bestämmer. Att han är den som vi underkastar oss för honom. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. Men räcker det där? Räcker det där att säga bara Allah är våran herre? Räcker det där att säga att Allah subhanahu wa ta'ala, det är han som bestämmer, det är han som är våran, det är han som ger och tar, det är han som i den första så inget är före och den sista då inget är efter. Allt det där stämmer. Allt det där teoretiskt, det stämmer. Men räcker det för att jag och du ska klara oss hos Allah subhanahu wa ta'ala? Det här är ett jättebra exempel på många muslimer som när man säger be, han säger jag har ren hjärta. Jag är en bra person. Man säger till sisten, ha på dig hijab. Ja, men jag gör inte så och jag brukar inte göra det. Jag brukar inte vara som dem. Och de som har hijab gör så och vissa av dem gör det. Innal ladhina qalu rabbuna Allah. De som säger varan herre är Allah. Sen, thumma istaqamu. Sedan efter, de praktiserar det här. De visar Allah subhanahu wa ta'ala att det de säger, de handlar för det. Thumma istaqamu. Sen de står på den raka vägen. Istiqama. Och egentligen i arabiska språket, om man tänker det här ordet, vad betyder det? Istiqama, det betyder som att någonting är snett, du gör det rakt. Yani, aqamtu shay, fi lisan al-arab, fi kitab lisan al-arab, aqamtu shay, ay, idha kana mu'wajjan, aqamtu. När man säger någonting jag har gjort istiqama till det. Vad betyder det? Någonting som är snett, du gör det rakt. Så Allah subhanahu wa ta'ala säger till dig, innal ladhina qalu, de som säger, Allah är våran herre. Och sen är de på den raka vägen. Och sen de är på den raka vägen hur länge? Versen, det som kommer efter, Allah säger, tatanazzalu alayhimul malaik, subhanallah. Så de har varit, från att de har sagt att Allah är våran herre. Och sen de praktiserade istiqama. Och de var på den raka vägen. Det är som att Allah subhanahu wa ta'ala tar dig i en bild. Från och med att personen säger och tror på Allah. Och sen praktiserar islam. Och sen han fortsätter i den här praktiseringen av islam. Och i slutet av vägen Allah säger, tatanazzalu alayhimul malaika. När han ska dö. När han ska dö, då kommer malaika till den här personen. Då kommer änglarna. Den här personen, då Allah subhanahu wa ta'ala som han säger, فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Vi tar bort locket ifrån dina ögon. Idag vi ser inte. Änglar finns med oss. Det finns änglar runt oss. Det finns änglar som skyddar oss. Det finns änglar som skriver vad vi gör. Det finns änglar som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt till att de finns i såna här majlis som nu. De finns nu och lyssnar på vad vi säger. De finns och lyssnar på majalis dhikr. Men ser vi dem? Nej, vi har inte en klar syn. Vi har inte en klar syn. Men Allah subhanahu wa ta'ala har lovat oss
och har meddelat oss att det kommer komma en tid, en stund, då Allah subhanahu wa ta'ala kommer ta bort locket. Då kommer det vara så tydligt att du ser de här änglarna. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger: innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim al-mala'ika. Vad säger änglarna till dem? De här som är bra, eftersom vi ska prata nu om det här. Jag vill bara ta det med er punkt för punkt. Vi ska prata om vem? Om de som praktiserar islam. Om de som har gett sitt liv till Allah subhanahu wa ta'ala. Och när man lägger en märke till en sak. När man säger att de har gett sitt liv till Allah, det betyder inte att de har gett upp sig själva. Shaitan får oss ibland att uppfatta saker på fel sätt. Shaitan får oss att uppfatta saker på ett negativt sätt. När man säger att en person har gett sitt liv till Allah, det betyder inte att han kommer ha njutning i det här livet. Det betyder inte att han kommer inte äta vad han vill. Han kommer inte gifta sig med han vill. Han kommer inte tjäna pengar när han vill. Han kommer inte vara som han vill. Nej, du kommer göra allt du vill. Du kommer göra allt du vill som en muslim. Men vad är det som Allah vill av dig? Allah subhanahu wa ta'ala, som har skapat dig och vet vad som är bäst för dig, han vill att du ska vara på hans väg så du lever ett lyckligt liv. Allah säger: innal ladhina qalu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ. Änglarna, de kommer till de rättfärdiga. De som har varit på vägen hela tiden. Profeten sallallahu alaihi wasallam, han träffade en gång Haritha radiyallahu anhu wa ardah. Han säger: ja Haritha, o Haritha, kaifa asbaht, hur känner du dig idag? Han säger: asbahtu ya Rasulallahi mu'minan haqqa. Jag känner mig verkligen som en troende. Jag har vaknat som en troende verkligen idag. Profet sallallahu alaihi wa sallam sa: ya Haritha, undur ma taqul, fa inna li kulli qawlin haqiqa. Profet sallallahu alaihi wa sallam sa till honom: o Haritha, titta noga på vad du säger, för varje tal har en sanning. Varje tal har en sanning. فَإِنَّ لِكُلِّ قَوْلْ حَقِيقَ. Allt som man påstår har en sanning. Så vad sa Haritha radiyallahu anhu? Han sa: ja Rasulallah, o Allahs sändebud, jag känner som att paradiset är framför mig och sirat är under mig och Janna är framför mig och Jahannam i vänster om mig och Jahannam i höger om mig och Malak al-Maut i bakom mig. Och Malak al-Maut i bakom mig. Yani han vill säga vad kortfattat? Han vill säga: jag är hela tiden på min vakt. Jag är hela tiden på min vakt. Så profet sallallahu alaihi wasallam sa: arifta falzam, du har vetat så håll dig. Fi riwaya absarta falzam, eller Allah har visat dig så håll dig, eller kama qala alayhi salatu wassalam. Så när vi säger inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, det betyder att den här istiqama, det innebär att du på Allahs väg subhanahu wa ta'ala tills den stunden som är kommen, kullu nafsin dha'iqatul maut, den som är kommen då Allah subhanahu wa ta'ala säger tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Vad betyder alla takhafu? Vad betyder wala tahzanu? Alla takhafu, var inte rädda. Var inte rädda för vad? Var inte rädda för det ni ser. Var inte rädda för oss änglar. Var inte rädda från shaitan som försöker att förvränga er nu i sista stund. Var inte rädda om det som ni ska möta vid akhira och sirat och vad som kommer efter. Var inte rädda för det som kommer. Wala tahzanu, wala tahzanu om det som ni har lämnat bakom er. Wala tahzanu om era fruar. Wala tahzanu om era barn. Wala tahzanu om era pengar.
Varför? För Allah subhanahu wa ta'ala, så subhanahu wa ta'ala, zuyna linnas, hubbu shahawat, min al-nisa, wal-banin, wal-qanatir al-muqantara, min al-zahabi wal-fidda, wal-khayl al-musawwama, wal-an'am, wal-harf. Allah subhanahu wa ta'ala sa vad? Dhalika. Lägg märke till ordet dhalika. Jag ska förklara den till er. När Allah subhanahu wa ta'ala nämner dunya, i slutändan han säger dhalika. Adat tahqir. Dhalika. Han gör inte den stor. Dhalika mata'u al-hayat al-dunya. Wallahu inda husn al-ma'ab. Allah när han säger till oss om dunya, när det gäller allt som finns i den. Fruar, pengar, makt, allt. Min al-nisai wal-banin wal-qanatir al-muqantara min al-dhab wal-fidda wal-khayl al-musawama wal-an'am wal-harf. Det är dunya. Allah säger, dhalika. Dhalika mata'u al-hayat al-dunya. Så när de säger, wala tahzanu. Wala tahzanu ala hadhi al-dunya. Var inte sorgsna om det ni ska lämna. Var inte ledsna för det ni ska lämna bakom er. Varför? För att det betyder hos Allah subhanahu wa ta'ala ingenting. Just ingenting. Det är därför när Allah subhanahu wa ta'ala nämner det, han säger ذلك. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عند حسن مآب. قل أنبئكم بخير من ذلك. للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله عنده حسن مآب. يعني الله سبحانه وتعالى نهن نمت أصواصم فينس وصنم دو نمنهن ديسم فينس إي جنة ينفت ما ديسم فينس إي دنيا. Det är därför änglarna, när de kommer till dig och du har varit vid sirat Allah al-mustaqim, det första de säger till dig, la takhaf, var inte rädd om det som du ska möta, wa la tahzan, och var inte ledsen för det du har lämnat. Men det här är jätteviktigt, mina ärliga syskon. Det är viktigt att de ska säga så här till dig. Du måste ha gjort vad? Du måste ha kommit med de två villkoren. Vilka är de två villkoren? Att du har varit en person som sa Rabbun Allah, erkänt och sen praktiserat, thumma staqamu, och de har levt på den här vägen. Hadith al-Bara ibn Azb radiyallahu anhu, innal abd al-mu'min idha kana fi iqbalin fi idbarin min ad-dunya wa iqbalin ala al-akhira nazala ilayhi malaikatun min as-sama'. Bara ibn Azb radiyallahu anhu, han säger i hadithen som är autentisk, när en troende är på väg ifrån den dunja och fram han är på väg, han är från den dunja ut och på väg till akhira, de kommer till honom änglar. De här änglarna bidul wujuh, vita i ansiktet, wa ma'ahum hanutun min al-jannah, och de har med sig som hans klädsel ifrån jannah. ثم جلسوا منه مد البصر يجلسون منه مد البصر tills de sätter sig ifrån honom så långt som hans ögat når. Sen kommer malak al-maut. Det här är det som händer. Första grejen som händer med oss, det är det här, att änglarna kommer och beredda att ta själen. Om man är troende, de väntar på det bästa sättet. De väntar och ka'anna wujuhahum ash-shams. De väntar och man ser dem långt ifrån som att deras ansikten är ljus. Som att deras ansikten är vad? Ljus. Och de är klädda i vitt. Och de väntar ifrån personen så långt ögat når. Och sen malak al-maut kommer till den här personen. Och när han kommer, då säger han den goda nyheten till dig. Då säger han den goda nyheten till dig. Den, han säger, أخرجي أيتها النفس الطيبة. Han säger, du själen, gå ut som är god, som Allah subhanahu wa ta'ala, li rabbin radin ghayr ghadban. Du ska gå ut till en herre som är nöjd, inte onöjd. Och det är det här som Aisha radiyallahu anha menade när hon frågade profeten sallallahu alaihi wa sallam, när han såg Allah älskar den som älskar och möter honom, och Allah hatar den som hatar och möter honom. Så Aisha radiyallahu anha sa, ja Rasulallah,
كلنا يكره الموت الذي هو تدادا الذي أجل دادا. Så hur ska det vara möjligt att, vad betyder att vi ska, Allah ska älska den som älskar att möta honom? Hon förstod av det att det menas själva döden. Men det som profeten menar, det är den här händelsen. När personen är på väg mot akhira, han ser malaika, vita, vitklädda, ansiktet som ljus, ansiktet som solen. De sitter långt ifrån honom. Malakul maut kommer på ett bra sätt. Han kommer väldigt fint, och han säger väldigt fina ord, och han säger till dig, gå ut med en själ som Allah är nöjd över, och han tar din själ på ett fint sätt. Personen kommer vara då öppen för det som kommer efter. En troende vid den stunden, han är öppen för det som kommer efter. Han vill på väg, han vill dit, han vill vidare. Varför? För han har sett bra tecken. Han har sett bra tecken. Exakt, mina ärliga syskon, om vi ska ge ett exempel, exakt som en person som ska in till ett hus eller in till ett ställe. Han har aldrig varit där inne innan. Han har aldrig varit där. Och sen när han kommer in från dörren, det kommer till honom några personer, fint klädda, parfymerade, luktar gott, med ett leende. De säger varsågod. Så vad händer? Du vill vidare. Du vill fram. Du vill se vad som händer. Men om du ser motsatsen, du går in, du ser att det är folk som är arga och så här, biffiga, och de tar dig från nacken och de puttar dig. Som Allah säger i Koranen, Allah säger i Koranen, änglar slår på deras ryggar, de som är på andra sidan. Så mina ärliga syskon, hur Allah subhanahu wa ta'ala visar dig från början, det är det som tyder på att om du vill gå fram eller du vill inte gå fram. Det är därför det återberättas från profeten sallallahu alaihi wa sallam, att även en person som hans själ har gått ut och han är på väg att bäras, han bärs över axlar. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han säger, om det var en troende, han säger qaddimuni, qaddimuni, skynda mig fram, skynda mig fram. Men om det är motsatsen, han säger ja wailaha aina tadhabuna biha. Om det är motsatt, han säger vilken sorg, vad är ni på väg med den? Vad är ni på väg med den? Idha mina ädliga syskon, de här stegen som vi har nämnt nu, innan människan, efter den troende, vi ska inte nämna den dåliga, den troende, efter när malakul maut tog ut hans själ, لا يدعها في يده طرفة عين. Som det sägs i hadithen, han kommer inte ha den här själen, inte ens en blick, tills de andra änglarna tar den ifrån honom. När de tar den, de där som var långt bort, när de tar den här personen, när de tar den här själen, vad är det de gör? De går upp med den. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala säger om dem som är kuffar, la tufattahu lahum abwabu samaa wa la yadkhuluna al-janna hatta yalja al-jamal fi sam al-khiyat. Den är tafsiren. När personen är troende och han är på väg och änglarna har tagit hans själ, de går upp med den. Och varje gång de kommer till en våning, de kommer till en himmel, varje gång de når en himmel, så finns det puttar. Det finns dörrar till Jannah. Varje dörr de kommer till, så änglarna säger, vem är det? Änglarna som står och vaktar, de säger, vem är det? De som bär den här själen, de nämner honom vid sina finaste namn. Finaste namn. Vad brukar folk kalla dig? Vad är det bästa folk brukar kalla dig i dunya? Abu Fulan. Mamma kanske brukar kalla dig sötis. Ha? Ja, någonting som är positivt. Ha? Gullig. Ha? Din fru kallar dig biffen och du är jättesmål. Inshallah. I alla fall, det bästa som du brukar bli kallad på det sättet, du brukar kallad hos Allah subhanahu wa ta'ala. Så änglarna säger, det är Fulan. Det är Fulan.
Så varje gång du går upp, de hälsar dig fram. De hälsar dig glädje. De hälsar dig goda nyheter. Tills du går upp, längst upp. Och sen, Allah subhanahu wa ta'ala, han säger, Iktibu kitaba abdi fi illiyin. Skriv hans bok i illiyin. Skriv det där uppe hos Allah subhanahu wa ta'ala. Och ma adraka ma illiyun. Som Allah säger i surat Mutaffifin. Allah subhanahu wa ta'ala ser till att din bok skrivs där uppe. Sen Allah subhanahu wa ta'ala, han ser till att de här änglarna på samma fina sätt lämnar dig tillbaka till din själ, till din kropp. Men när vid det tillfället du ska tillbaka till kroppen, då har du lagts i graven. Vid det tillfället. Det är därför Allah subhanahu wa ta'ala, när han låter dig gå ner till kroppen, de får det på ett milt sätt. Men de som är icke-troende, Allah säger i Koranen att han faller ifrån himlen så som en person som har kastats så att fåglarna yani tar bitar av honom på väg ner. Yani om personen är dålig, han kastas på ett grovt sätt. Skillnad från den som är troende, som Allah subhanahu wa ta'ala ser till att hans själ går ner på ett milt sätt i kroppen. Och då du hamnar in i din kropp igen, vid den stunden är du i graven, garanterat. Och då kommer det här frågan som alla vi vet, de tre frågorna. Då kommer de tre frågorna. Som profeten sallallahu alaihi wasallam, han säger, det är den sista fitna som du går igenom. Alltså så svårt som det är. Väldigt svårt. Änglar ställer dig upp, sätter dig upp och de säger till dig, vem är din herre? Vem är din profet? Vad är din religion? Och de säger det på ett grovt sätt, det är ett test. Han som levde vid la ilaha illallah, han säger, Rabbi Allah, min herre Allah. Han som levde efter profetens sätt, han säger, min profet Muhammad alayhi salatu wassalam. Han som levde efter islam som religion, han säger, min religion är islam. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han säger, sadaqa abdi, min troende talar sanningen. Min troende talar sanningen. Så vad gör änglar? Allah säger till dem, klä hans grav ifrån paradiset. Möblera den ifrån paradiset. Möblera hans grav ifrån paradiset. Och öppna till honom ett fönster till Jannah. Så att han ser på andra sidan. Och det är inte bara att han ser. De kommer till honom. فَيَجِئُ مِنْ رَوْحِهَا وَعَبِيرِهَا. Yani de kommer in till hans bäddplats. De kommer luft och lukt. Och allt gott ifrån den här fönstret. Det är inte bara tv. Utan han känner av det här. Sen kommer det till honom en man. فَيَقُولُ مَنْ أَنْتْ. Säg, vem är du? فَوَجْهُكْ لَا يَجِئْ إِلَّا بِخَيْرِ. Yani, din ansikte verkar vara ett ansikte av en person som inte kommer med något ont. Någon som kommer bara med خير. فَيَقُولُ أَنَا عَمَلُكَ الصَّالِحِ. Jag är dina rättfärdiga handlingar. Naam. De här rättfärdiga handlingarna, vi kommer se dem. Wallahi, mina ädliga syskon, här i dunja, vi kan ha med oss många syskon. Vi kan ha med oss många som älskar oss. Du sover inte en enda natt förutom du har din bror i nästa rum. Eller om du är gift, du har din fru med dig i rummet. Ha? Om du är bortrest, du har en kompis med dig på resan. Om du till exempel, även när du sitter ensam i bussen, du har din mobil som du hela tiden kontaktar dina vänner och kära och nära. Men när du är där, när du är i graven, vad är det enda som hjälper dig? Dina handlingar. Khalas. Frun, hon har lämnat dig där uppe. Pengarna, de sitter och delas till arvtagarna.
Det enda som väntar på dig och hjälper dig och du ska vara till hjälp, ha till hjälp, det är dina handlingar. Det är därför profeten sallallahu alaihi wasallam han säger: varje människa, du följer honom tre saker till graven. Två går tillbaka och en stannar kvar. Hans handling följer med. Hans familj följer med. Hans pengar följer med. Familjen och pengarna, de går tillbaka. Handlingarna är de som väntar kvar. Så mina ärliga syskon, den här personen som kommer vitklädd, vit i ansiktet, fin i ansiktet, när han säger till honom, den här troenden, han säger: vem är du? Vid Allah, ditt ansikte kommer bara med gott. Han säger: jag är dina goda handlingar. Jag är dina goda handlingar. Vet du vad han säger till dig sen? Han sitter med dig och han säger: num nam nawmat al-arus. Yani sov, lägg dig och sov så som en brudgum. Har du sett en person, han är nygift, ha? Det har varit hans bröllopsnatt just då. Han har gift sig efter en stor kamp med pappan. Kom igen ammo, snälla. Han säger: gå härifrån. Vi kommer nästa gång med en pizza. Han slänger den i ansikte. De skickar meddelande. De säger: din pappa vill inte, ska vi fly tillsammans? Hon säger: taqillah. De säger: staghfirullah. Okej, vi försöker igen. Ha? De försöker hela tiden. Och sen efter kamp och efter kämpa och efter. Wallah, jag känner en bror, han har kämpat i 4 år. Wallah, jag skojar inte. Han har kämpat i 4 år. Yani efter de här 4 åren, jag vet inte om jag tyckte mest synd om honom eller om jag tyckte synd om mig själv, för han brukar ringa mig så mycket. Nej, subhanallah. Som en sheikh, bara för att lätta på stämningen, en sheikh, en av våra sheikh, med Allah belöna honom, han säger: det finns en bror som var väldigt kär. Väldigt kär. يعني زي ما احنا بنقول بالعربي لششته، لششته يعني كده غرقان، ما عارف يتنفس. لششته يعني. So after long time خلاص هيكتب شيخ. والله يا شيخ يا بيت انت مسكارة يا بني يفتن معنا وصار. شيخ نسي يا ولدي ان شاء الله تسكى القبرة. والله يا شيخ يا بروتا ما دي يسني يسير الديهون. لا حول ولا قوة الا Han säger till Sheikh: jag pratar med dig just nu, jag föreställer mig att du är hon. Sheikh säger: Ola, gå därifrån. Så tänk dig änglarna, när du är rättfärdig, när du är bra person, när du har levt det här livet och har bäddat. Svenskarna säger: var som man bäddar får man sova. Den här faktiskt ordspråket, den har faktiskt hikma, yani. Det finns en visdom bakom den. Det är sant. Som man bäddar i livet kommer man sova i graven. Wallahi, det är sant det här. Som du bäddar i livet kommer du att sova i graven. Så änglarna, mina ärliga syskon, den här rättfärdiga handlingen, han säger till dig: sov som en brudgum. Yani en som har gift sig, efter när han har gift sig och har träffat sin fru och han var med sin fru och sen kalas, första dagen är klar och han känner sig så glad och hans fru, han tittar, hon är bredvid honom och sen han ska sova. Hur glad känner han sig? Hur glad? Den här handlingen han säger till dig: sov så här. Sov i det här goda. Min ärliga syskon, det här som vi berättar nu, det är ingen tusen och en natt. Det är ingen tusen och en natt. Det här är sanningen. Det är därför Ibn al-Qayyim rahimahullah, han brukar säga: Allah subhanahu wa ta'ala har förbestämt. Allah har förbestämt att det man avslutar sitt liv med, det är det man har levt efter. Och den som lever efter la ilaha illallah kommer avsluta med la ilaha illallah. Den som lever efter la ilaha illallah kommer avsluta med la ilaha illallah. Det är därför Allah säger vad i Koranen: ya ayyuhal ladhina amanu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Dö inte ett annat tillstånd. Dö inte. Jag tänker på det här när vi brukar säga, vissa ibland brukar säga, bror, jag lever bara en gång. Du har rätt. Du lever bara en gång. Men lever du bara en gång för att förstöra den enda gången? Den kloka Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger: Al-kayyis man dana nafsah wa amila lima ba'da al-maut wal-ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Profeten säger, den kloka, det är den som värderar sig själv och handlar för det som kommer efter döden. Och den som är verkligen hinder, den som har hinder, den som är ajiz, den som är handikappad i sina handlingar, vem är det? Det är han som atba'a nafsa och hawaha. Han låter sig själv följas av sin lust. Han låter sin lust styr honom. Och sen, وَتَمَنَّا عَلَى اللَّهِ الْأَمَانِ اللَّهُمَّ ارْزُقْنِي الْفِرْدَوْسَ الْأَعْلَى. Och han vaknar inte till fajr. اللَّهُمَّ ارْزُقْنِي الْفِرْدَوْسَ الْأَعْلَى. Och han ber inte i jama'a förutom kanske jum'a. اللَّهُمَّ ارْزُقْنِي الْفِرْدَوْسَ الْأَعْلَى. Och ma sha Allah, så fort det kommer till klassiko eller salah, klassiko går för. هذا هو العاجز. Det här, det är han som är ajiz. Det är han som verkligen är handikapp. Det är han som verkligen, han är handikapp i sitt beteende om hur han ska göra rätt och fel av sig. Ikhwani, innaha al-jannah. Vi måste säga det här och vi måste uppfatta det här en gång för alla. När vi sitter och pratar, jag, Sheikh Bilal, Sheikh Ahmed, alla shuyukh som finns i Sverige, imamen i Haram, imamen i Mekka, imamen i Quds, imamen i vad som helst, han kommer inte gå ut från två ämnen. Skydd från elden, sökandet efter paradiset. Punkt. Det är så. Det är det som är sanningen. Sanningen är att vi alla cirkulerar runt det här två. Vi cirkulerar runt att försöka att skydda oss själva ifrån Allahs vrede och att hamna i elden. Och vi försöker att med Allahs tillåtelse och barmhärtighet att vi ska hamna i paradiset. Det finns inget träd i min ikhwani. Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen, vad sa han? Fariqun fil jannah, fariqun fil jannati wa fariqun fil sa'ir. Allah sa det. Det är en grupp som kommer vara i jannah och det är en grupp som kommer vara i jahannam. Väli, du har idag chans. Du lever. Du lever. Vet du vad det betyder att du lever? Vet du vad det betyder att du har tid? Vet du vad det betyder att Allah svär? Han säger wal asr, vid tiden. Han säger wal shams, wal qamar, wal lay, wal duha. Allt det där tider på vad? Det tider på att Allah svär vid tiden. Vid tiden. Ulema säger i tafsir, allt det där, även om det har speciella betydelse i sig själv, men el-ma'na al-a'am och el-ma'na al-shamil huwa anna Allah subhanahu wa ta'ala yurshiduka ila ahammiyatil waqt, idham al-zaman. Allah vill visa dig hur viktigt det är med tiden. Allah vill visa dig hur viktigt det är med att du har tid. Så om vi sitter och säger Allah säger så eller Allah säger det, paradisets väg är det eller paradisets väg är så, det viktiga är, var är ditt tillstånd idag? Var är du idag? وَقُلْ اِعْمَلُوا, Allah säger i Koranen, فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ. وَقُلْ اِعْمَلُوا, handlingar, handla. Allah subhanahu wa ta'ala ska se era handlingar. Ikhwani, فَحَيَّ عَلَى جَنَّاتِ عَدْنٍ فَإِنَّهَا منازلنا الأولى وفيها المخيم ولكننا سبي العدو فهل ترى نرد إلى أوطاننا ونسلم فإن كنت لا تدري فتلك مصيبة وإن كنت تدري فالمصيبة أعظم
Låt oss kämpa. Låt oss på väg nu. Låt oss bäddar ta våra pick och pack i dunja på väg till Jenny. Det är inte svårare än fem salah. Måndag, torsdag, försök fasta. När du har chans, gör lite extra sujud till Allah subhanahu wa ta'ala. Gör adhkar sabah och al-masa. Gör adhkar när du åker bilen. Gör adhkar när du sitter i bussen. Så kallas det från adhkarin Allah kathina wa adhkarat. Du nämns bland dem. De som åkallar Allah subhanahu wa ta'ala mycket. Det är det som handlar om. Det är det som handlar om. Alla vi har en tid i den här dunja. Och vi vet inte när vi ska gå ut. Du vet idag vad du står. Och du vet igår vad du har gjort. Och du har chans idag att rätta det som var igår. Men du vet aldrig om du hinner till imorgon. Du vet aldrig om du hinner med imorgon. Det här som jag säger till er nu, det är inte bara snack. Vi alla vet här, som sitter här, må Allah skydda oss. Vi vet vad som hände för några månader sedan med den sydamerikanska fotbollslaget. Har ni hört om dem? De var på väg till finalen i Copa America någonting. Finalen. Det betyder vad? Låt oss bara diskutera den berättelsen. Det betyder att de var friska. Unga. Och jag kan nästan garantera att de hade bättre fysik än oss alla. De var elitidrottare. Och de var i finalen. Yani bland alla idrottare i Sydamerika, de kom till vad? De kom till finalen. Så de var väldigt fysiskt starka. Självklart. Väldigt. Och de flesta är unga. Eftersom fotbollsspelare, de pensioneras efter 35 någonting. Och det vet vi alla. Så det betyder att de här, de kanske var 16 till 30, 31, 32 kanske. Ni ser själva den svenska stora fotbollsspelaren. De säger han har ett år kvar, två år kvar. Men hur gammal är han? Han är kanske 36. Han är kanske 35. Zlatan. Han är inte så gammal. Men nu redan de säger, han har kanske ett år kvar, han har kanske två år kvar. Så det betyder att de pensioneras väldigt unga. De där, de var unga, starka. Och de hade, yani, man kan tänka att varje en av dem tänkte på livet fram. Tänkte att han har 50 år till. Kanske tänkte 150 år till, Allah a'lam. Men vad hände? Planet. Topp. Hela laget försvann. Hela laget är för dar al-akhira. Hela laget är خلاص. Alam al-barzakh. De är i alam al-barzakh. Hjälper musklerna? Hjälper alla målen? Vad är det som hjälper där? Det hjälper om Allah subhanahu wa ta'alas väg hade följts. Exakt samma sak gäller med mig och dig. Vi har en bror som heter Abu Bakr Libanki. Han är från Somalia. Han är från Göteborg. Brodern är 25 år. Och han spelar MMA. Han spelar MMA. Förra veckan, jag vet inte om Sheikh Bilal var där eller efter när han åkte hem. För jag och Sheikh Bilal, vi hade lektion i Göteborg. Förra veckan, jag får ett meddelande från bror, en bror, Abu Khubayb. Jag får ett meddelande från honom ett på natten. Jag tänkte, subhanallah, vad är det för meddelande så sent? Salamu alaikum, bröder. Gör dua för eran bror Abu Bakr Libanki. Han håller på att göra en operation nu och han är i intensiven. La hawla la quwwata illa billah. Vad hände? Vad hände, Abu Khubayb? Han säger, brodern, han tränade MMA. Han är frisk och stark, mashallah. Han är stark, den här brodern. Han har tränat länge. Han tränar MMA. Han sparrar med en annan bror. Och han vilar inte. Han vilar inte. Han har kraft. Han vilar inte. Han fortsätter. Brodern, han sa, wallahi subhanallah, vi satt och drack i kaféet kaffe. I kaféet av gymmet, det här träningsstället, centret. Och mashallah, han håller på hela tiden. Och sen efteråt han började svettas. Och sen efteråt, de sa det normalt, tränaren sa, det kan hända, det är normalt. Sen efteråt, han började spy. Han började spy, brodern. Brodern, han sa, jag frågade tränaren, är det normalt? Han sa, det är normalt, det kan hända ibland så. Sen efteråt, han blev utmattad. Han började sträcka på sig, han blev utmattad. 25 år i brodern. Han började bli utmattad så här.
سنفترض هنطبس ميت بيتند خلاص هنفشلن برودن سو هنبريا فريك هنبريا فريك هنسو خلاص بمستوى خيكيوست هنتو جون نوم دم بادي هون نوم ودم براتا ما خيكيوست سامتيلت اها هنسو كلهم هنأندس هنكله هنأندس انت لج هنير Han sov ju ute och det regnar. Hon sa, lägg han ner! Nu! Lägg han ner och börja göra på honom den här manövringen, den här första hjälp. De la han ner, de började göra det här på honom. Då säger hans mun. Brodern säger att det börjar komma skum från honom. Han börjar bli så här. De tog han till sjukhuset, mina syskon. Han fick hjärnpropp. Hela hjärnan fylldes med blod. Och till idag, de har öppnat hans hjärna. Och de har låtit det vara öppet och de vill inte väcka han helt för att de är rädda att om de sänger han kommer över, det kommer svälla, hans hjärna kommer svälla och han kanske kan dö. Det här är Abu Bakr al-Bank. Han brukar leda Salah och brodern vet här för att han är från Göteborg. Han brukar leda Salah i förra Ramadan. Han är hafiz i Koran. Han brukar leda bönen i Bellid i moskén exakt förra Ramadan. Det här hände honom för en vecka sedan. Och han är 25 år. Han är 25 år. Jag hoppas att Allah subhanahu wa ta'ala skyndar på hans tillfrisknad. Men jag vill säga till er, det här som hände han, kan det inte hända mig? Kan det inte hända dig? Måste det hända samma mall? Kan det inte hända en annan mall? Wallahi ikhwani, det enda som man tänker på när något sånt händer en bror, efter när man tänker på honom såklart, vet man vad man tänker på? Vad man bör tänka på? Om det var jag, om det var jag, var står jag? Var står jag idag? Var står jag någonstans? Om Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han skulle säga till mig, hur känner du dig idag? Så som han frågade Haritha. Om profeten säger, hur känner du dig idag? Vad ska du säga till honom? Och jag har börjat skärpa mig. Och jag har börjat ta religionen med på allvar. Alhamdulillah, det är inte så många gånger det händer att jag missar fajr. Men det händer i alla fall någon gång. Är det det jag ska säga till profeten sallallahu alaihi wasallam? Vet ni att hadithen är autentisk? Att profeten sallallahu alaihi wasallam på domedagen, när han kommer vilja ge dem troende vatten i hans hand, alayhi salatu wassalam, så änglarna, de stoppar vissa människor. Så profeten säger, min nation, min umma, min umma. Änglarna säger, du vet inte, de här har ändrat efter dig. De här har ändrat efter dig. Mina ärliga syskon. Wallahi, vi har ett liv. Och jag ska inte säga, vi lever så och så. Jag säger, vi lever i våran dag. Varje dag som kommer, det är en ny dag i ditt liv. Jag vill att vi ska tänka så. Jag vill att jag och du ska tänka så. Idag jag lever, okej. Okay. Det betyder ett nytt papper. Ett nytt papper. Vad har jag gjort? Vad ska jag göra idag? Jag måste börja med fajr. Vad ska jag göra idag? Kan jag be i jamaa? Jag måste be i jamaa. Om jag kan, jag måste. Nu ni har 10 dagar ledigt till 20 dagar. Det här jullovet. Ni kan komma, subhanallah. Den som ber jamaa, jag berättade för er förra gången här i Borås till och med. Fi zimmatillah. Det betyder om du dör, du är janna. Som ulema förklarar. Om du dör, du är janna. Du kommer, du ber fajr. Du börjar fajr. Efter fajr, vad kan jag göra? Vad kan jag göra? Profet sallallahu alaihi wasallam säger, den som sitter från fajr till duha och göra dhikr till Allah, hajja och umra. Som att jag har gjort hajja och umra med profeten. Tamma, tamma, tamma. Fullkomlig, fullkomlig, fullkomlig. Om du kan, varför inte? Jaki, varför inte? Du sitter och planerar för vad? Du planerar för Jannah. Du planerar för Jannah. Det är jättefint att du planerar för din examen. Det är jättefint att du planerar för ditt företag. Det är jättefint att du planerar för din ekonomi. Allt detta är prioriterat och bra i islam. Men när du planerar för Jannah, du måste ge hjärnet. Du måste ge hjärnet.
Varför? Janna. Janna, Allah subhanahu wa ta'ala kommer du träffa där. Muhammad sallallahu alaihi wasallam är din granne. Profeterna är där. Sahaba är där. Alla de här rättfärdiga är där. Du kämpar för det. Du kämpar inte för någonting som är billigt. Subhanallah, Ibn al-Qayyim rahimahullah, han brukar säga: Ya sil'at ar-Rahman lasti rakhisatan bal anti ghaliyatun 'ala al-kaslani. Ya sil'at ar-Rahman laysa yanaluha fi al-alf illa wahidan lathnani. Han säger wallahi Allahs vara, paradiset är Allahs vara. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, han visar dig den, han säger yalla, ta den. Ta den, gör tijara med Allah. Allah säger i Koran, vi ska göra tijara med honom. Hal unabbi'ukum. Allah säger till oss att vi ska göra tijara med honom. Så den här tijaran är vad? Det är jannah. Den är inte billig. Men vet du vem den är dyr för? Den är inte billig. Men samtidigt, den som är kaslan, en som fajr kommer, han orkar inte. Koran kommer, den har fått damm. Den öppnas inte. Adhkar, han orkar inte. Yani, mashallah, P1, radio. Han kan prata i 5 timmar. Men när det kommer till dhikr, det är som att de ber honom att tugga på sten. Knappt han gör adhkar salah. Knappt. Yani, finns folk, salamu alaikum, salamu alaikum. Han går upp och går, Allahumma inni ala dhikrika wa shikrika wa husna ibadatik, khalas. Som att han tuggar på sten. Varför, ikhwani? Varför? Vi måste jämföra det här med vad vi brukar göra. Jag vill att vi ska vara som en av sahabat al-Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakim ibn Hizam. Hakim ibn Hizam, jag avslutar med honom. Innan han blev muslim, han var jättenära kompis med profeten sallallahu alaihi wasallam. Och det här var innan perioden av profeten fick budskapet. I Mekka. Och sen profeten sallallahu alaihi wasallam, när han fick budskapet, han kom till honom som sin nära vän. Så han sa till honom: Hal laka an takuna min al-awail? Profeten sa till honom: Vad säger du om att vara en av de första? En av de första som kommer in i det här khair. En av de första som kommer in i islam. En av de första som kommer in i det här goda. Hal laka an takuna min al-awail? Vill du vara en av de första? Så han brukade och liksom låta sig. Han brukade inte gå fram till den khair. Han accepterade inte islam. Utan han brukade säga till profeten: Jag väntar. Om folket accepterade, så kommer jag se om jag accepterade. Så profeten brukade låta han vara. Sen profeten brukar hela tiden påminna han: Hal laka an takuna min al-awail? Vill inte du vara bland de första? Tills profeten gjorde hijra från Mekka. Han blev muslim efter fatah Mekka. Den här Hakim ibn Hizam, han blev muslim efter fatah Mekka. Yani sent han blev muslim. Efter när profeten 13 år var i Mekka, och sen åkte till Medina, och sen år 7 eller någonting, år 8, profeten sallallahu alaihi wasallam gick tillbaka till Mekka och öppnade den av hijra, då han blev muslim. Vet ni vad han brukar säga? Han brukar säga: För att skynda på min ajr, för att försöka att öka min ajr, jag bevittnar Allah och lovar Allah, allt som jag gjorde i jahiliya, jag ska göra någonting motsvarande till det i islam. Yani till exempel i jahiliya, han har betalat pengar i någonting. Så han säger: Jag ska betala detsamma i islam. I jahiliya, han gav seger till en släkting. Nu han ska ge seger till en muslim. I jahiliya, han brukar till exempel sitta och mysa och ha roligt i Dar al-Nadwa, Quraysh, ni vet den stora hemmet de hade, deras stora, man kan säga, plats där, marknaden. Okej, nu ska han sitta och läsa Koran och göra dhikr. Så han gjorde allt motsvarande till det han gjorde. Han gjorde allt gott. Jag vill att det ska vara samma sak. Om du var en duktig rappare, om du var en duktig yo-yo,
innan du praktiserar det islam, jag vill att du ska satsa på Koran. Du ska satsa på Koran. Om du var en cooling, som alla tjejer tyckte att det var cool och sådana grejer, jag vill att du ska satsa på da'wa. Att du ska jalla vara cool, att du kommer till de här killarna du känner och du säger, ej, kom, vi gör salat, vi gör ibadah. Om du var en tuff person, som var, yani folk var rädda från dig, jag vill att du ska ha mod att praktisera din islam öppet, vad än du är. Jalla, var en riktig man. Gör motsatsen till det du har gjort av dig onda. Gör motsatsen. Var som Hakim ibn Hizam. Gör det goda motsatsen till det som det dåliga som det var. Min adiga syskon, Jannah. Jannatun tabat wa taba na'imuha. Som de lärde säger. Den här Jannah, den är god. Och det goda i den, det är bara gott. Och vi satsar på det, subhanallah. Och vi vet inte när Allah subhanahu wa ta'ala bestämmer för oss nästa gång hur vi kommer vara. Nu vi sitter i majlisat dhikr. Vi sitter i den här platsen. Kolla subhanallah, ungdomar. Alla här är unga. Alla är unga. Finns inga gamla. Kullu shabab. Kullu shabab. Alla är unga här. Okej? Det är så. Sheikh Bilal också är ung. Inte saddat eller? Nej, subhanallah. Så det är väldigt viktigt. Det är väldigt viktigt att vi förstår en sak. Den här majlis som vi är här idag, Allahu a'lam, hur många gånger kommer den upprepas i våra liv? Hur många gånger, subhanallah? Ja, ikhwani, låt oss ta ahad med Allah. Imam Ahmed säger, niyya till mu'min, khayrun min ish, min amali. En troendes avsikt är bättre än hans handlingar. Om vi bara sitter nu mellan oss själva och säger, wallahi, ja Allah, jag ska göra det bästa av mig. Och jag ska göra det ena och det andra. Och jag ska vara så, och jag ska vara så. Allt det dåliga jag har lämnat. Och jag ska göra det. Wallahi, Allah hjälper dig. Allah hjälper dig. Kolla subhanallah på han mannen som var under Musas tid. Han som gjorde allt möjligt. Till och med när Musa a.s. han ville fråga Allah om regn. Regnet fall inte på grund av den här mannens synder. Yani, hur mycket har han gjort? Regnet kom inte på grund av hans synder, den här personen. Bara han visade Allah ånger. Musa a.s. fick besked. Ja Musa, ni kommer inte att få regn. Varför, ja Allah? Det finns en syndare bland er som syndar mot mig öppet. Musa han säger, du som syndar, du som syndar mot Allah, ut från våran grupp, gå ut ifrån oss. Vi vill att Allah subhanahu wa ta'ala ska skänka oss regn, gå ut. Det återberättas den mannen. Han tittade höger, han tittade vänster, han kände att det är honom det menat. Det är honom det menat. Så direkt han sänkte sitt huvud och han vände sig till Allah med ånger. Och Allah, خلاص. Det är slut här. Det är punkt här. Jag ska lägga ner här. Så Allah subhanahu wa ta'ala skänkte regnet. Direkt. Allah vill inte ha mer än så. Ikhwani, det finns en sheikh från Egypten. Jag ska avsluta med hans berättelse. Den sheikhen han heter Unna Kazamar. Muhammad Hussein Yaqub. Sheikhen, vad är det han så? Han så en gång när jag åkte till Hajj. När jag åkte till Hajj så kom det en bror från egyptiska bönderna. En stor bunde, mashallah. Han pussade sheikhen, han tog halva skägget i munnen. Ja, han är stor, du vet, han pussade. Ah, sheikh, älskar du. Han tog halva skägget i munnen när han pussade han. Och sen han sa till honom, vad sa han till sheikhen? Han bara, vet du vad, sheikh? Bästa vattenpipa när jag brukar kolla på dig. Bästa blås. Mina bästa blås, när han tog bästa blåsen, han sa, det bästa blåsen när jag brukar titta på dig. Sheikhen sa, subhanallah, du tittar på mina föreläsningar och du gör argila, vattenpipa. Han sa, wallah, det är sant, bästa blåsen. Och sen sheikhen sa, jag upptäckte att han har med sig varorna. Han är utrustad och han är på väg till hajj. De var i hajj. Han är utrustad. Han har vattenpipan och tillbehör och kolen och allt möjligt han har med sig. Han är hajj, han ska göra hajj. Bra hajj. Så sheikhen sa, vad är det du gör? Han bara,
Han förstår inte att det där är fel. Sheikhen sa, några dagar med honom vi gjorde da'wa, vi tog vattenpipan och tog sönder den. Sen efter några dagar vi sa, khalas, vi svarade ditt skägg, han säger, jag svarar min skägg. Sunna, sunna, khalas. Sheikhen sa, wallahi, han gjorde hajj med oss. Kolla, jag vill visa er när man ångrar till Allah subhanahu wa ta'ala. Han gjorde hajj med oss. Han gick upp, gjorde Safa, Marwa, alla de här som man ska göra. Och sen efteråt när de kom tillbaka ifrån alla momenten. Sheikhen sa, jag tänkte jag ska gå och byta om. Byta mina kläder, jag var helt svettig, dammig. Jag vill byta mina kläder och bara vila lite. Han sa, Sheikh, vi måste gå till Kaaba. Vi ska be två raka'a i den, i Ismails plats. Så Sheikhen sa, snälla, inte nu. Inte nu, låt oss bara duscha först. Han sa, nej wallah, jag skiljer med min fru om vi inte gör det där. Han sa så, Sheikhen sa, subhanallah, khalas. Vi går, qaddar Allah. Han sa, brodern gick ner. Han gick in till Kaaba, till haram. Han bad för raka'a. Och han är framför Sheikh. Sista sujud, han kom inte upp. Han dog i sujud framför Kaaba. Han dog i sujud framför Kaaba. Det var inte många dagar från och med att han hade utrustningen. Han var väldigt röstad med vattenpipan. Till att han dog i sujud. Men Allah vill vad, ja khwanna. Allah vill bara ha ärlighet och ånger. Det spelar ingen roll om du är en dag kvar. Det spelar ingen roll om en timme kvar. Vadå en timme? Wallahi, om det är en minut kvar. Om det är en minut kvar i ditt liv. Och du ångrar dig till Gud. Du ångrar dig. Och du säger, astaghfirullah al-azim. Och du är ärlig. Och Allah accepterar. Wallahi, om du har varit 99 år. 99,9 år du har gjort synder, Allah förlåter dig. Men låt inte den stunden av ånger inte komma. Låt den inte komma. Spelar ingen roll vad du har gjort. Men låt den inte bara, du missar den. Om du missar den, det går inte. Därför Allah säger, hatta idha jaa ahadahum al-maut, qala rabbi irji'un. Det är därför Allah säger, vissa, när döden kommer till dem, de säger vad? Rabbi irji'un, åh min herre, låt mig gå tillbaka. Det finns inte. Det finns inte tillbaka, khalas, kalla. Allah säger nej. Haqqan, sannoliken. Det finns inte tillbaka. Det är därför ikhwani, chansen är idag. Och det vi berättade om han som kommer in och änglarna hur du går ner till honom. Vi alla kan uppleva det om vi verkligen praktiserar vår religion. Subhanakallah, bhamdika, nashru an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum. Om det är någonting som är rätt som jag har sagt, det är från Koran och Sunna. Och om det är någonting som är fel som jag har sagt, det är från mig och shaitan och Allah och profeten är rätt för det från det. Jazakumullah khair och shukran li husni istima'akum. Barakallahu fikum, jazakumullah khair.